Jaha, då har vi Oliver Nelson här. Hur har det gått idag? Jo, det har gått riktigt bra idag, så det var skönt. Det passar mig riktigt bra det här. Och banorna var jättefina också. Så började väl okej på supertestet igår, var nya. Men sen har det bara flyttit på i sanden och bland tallarna här. Så jag har varit lägga runt 3, 4, 5 hela dagen. Och sen har jag tagit några sträckvinster också tydligen. Så ja, det sista provet där så avgjordes det. Så ja, det var 3 med 5 sekunder, alltså riktiga sekunder, upp till andra platsen. Men killen före hade ju 7 minus från dag 1 på supertestet. Men annars så hade det varit 5 sekunder från andra platsen också. Ja, det är fantastiskt. Lycka till imorgon. Tack.